Hej och varmt välkommen till Piff TV här på Picnic Studio. Jag har med mig Johan Norberg. Tack, tack. Känd i Piteå-kretsarna. Vi ska prata lite om summeringen av säsongen 2021 och vad som är på gång nu 2022. Precis. Och kanske ska köra en presentation av vem du är, om det är någon som inte vet vem du är. Om någon som inte vet. Nej, men Johan Norberg, född och uppvuxen i Piteå, sportchef för Piteå FFs härlag. Sitter även med i styrelsen, så involverad i det mesta som rör Piteå IFs fotboll kan man säga. Och det drog igång på allvar 2010 när jag klev på som tränare för första gången. Och sen har jag tagit mig ifrån, utan i olika roller varit inblandad i Piteå IF som sedan med blev Piteå FFF. Så senaste uppdraget som Jens Hedström sa att jag skulle göra, det var att fixa ett ettanlag som var slagkraftigt och hållbart över tid, och där är vi nu. Trevligt, jag kan säga också. Mitt namn är Daniel Melhag. Jobbat med PTIF på kommunikationssidan i flera år, jag tror det är femte året. Ja, som jag hjälper till med sociala medier och sånt. Vi kan väl börja vårt program här med träningsmatcherna som har varit. Och då är det ju första matchen som spelar mot Bergnäset och blev en 2-0-seger. Precis, nej, men det var väl lite sådär som det brukar vara kalva på grönbete, men det var otroligt skönt att få komma igång på stor yta. Få den lilla matchnerven efter att ha varit inne i världens längsta försäsong som fortfarande pågår. Det är inte så mycket att säga, det var ganska mycket upp och ner, bra prestationer. Man såg att vi var väl taktiskt, fysiskt kanske inte i topp, men det ska man väl inte vara så tid på säsongen. Men en bra genomkörare tycker jag, där alla presterar som förväntat ungefär. Mm. Så att det var en skön start att få. Och Bergnäset spelar i division 2. Exakt. Boden. Ett meriterat. Ja, absolut. Och en 5-1 där som Peter skulle ha rubriksatt med. Nej, men det var en jättebra match. Boden, får man då säga till, hoppas jag, deras försvar. De är ju vana att spela en väldigt liten hall. Så att man märkte att deras prestation var ganska påverkad av bristen på stor yta. Så att siffran drog iväg lite grann. Men jag tycker att vår prestation är väldigt bra. Över 90 minuter. Det som är bra såklart att vi skapar mycket. Alltså vi skapar många chanser, har ett par lägen till där jag tycker vi ska kunna sätta dit bollarna. Men de principer som jag jobbade med, som Thomas då, ny för i år, och Peter och Victor jobbar med, är satt ganska bra tycker jag. Och sen då, bara släppa in en är alltid bra. Det brukar kunna dra iväg på försäsongen, att man tappar lite fokus och så, men en bra match rakt igenom tycker jag. Och då den sista matchen mot Umeå FC, seriekollega. Precis, och som man säger söderut, derby. Ja. Det är bara 22 mil. Jag tycker vi inleder jättebra. UFC har ju liksom ambitioner mot Superettan, har ju ganska nyligen varit där. Så att det var en jättebra att få ett sånt tufft lag att möta. Första 30 tycker jag är fantastiska. Vi skapar mycket, vi har jättefin energi och håller ihop laget både offensivt och defensivt bra. Sen tappar vi lite orken i kombination med att UFC kommer in lite mer i matchen och är ganska tunga möta, så att de tar väl över lite mer kan jag tycka ju längre matchen lider. Så. Men som prestationssätt är en bra match tycker jag. Som ger många fina svar på frågor man funderar kring. Åt båda håll kanske, men svar är bra att få. Så att de inledande matchen tycker jag har gett oss väldigt mycket i våran strävan mot att prestera bra inför säsongen. Kul. Och nästa match? Nu har vi har varit spelare nu i helgen, så att nu är det ju IFK Luleå i Arcus på lördag. Så att det blir ju
Det är alltid en spännande match. Mm. Se hur vi märkte med då. Precis. Jag tänkte att vi ska prata lite om spelare som har lämnat och spelare som har kommit. Så vi kan börja prata om förlusterna av spelarna. Precis. Men det har ju varit en intensiv period för vi som jobbar med det sportsliga. Vi tycker själva och även övriga att vi har presterat bra, och det gör ju att spelare blir eftertraktade. Så att vi har jobbat hårt för att få kontinuitet och få behålla de spelare vi har. Vi tror att det är liksom en framgångsfaktor att få jobba med spelare över tid. Mm. Men Pashang var svår att behålla. Det visste vi på förhand. Gör man 20 baljer i ett lag som slutar i mitten av serien, då de är eftertraktade såklart. Men det var inte helt omöjligt att han... Det drog ju ut på tiden sådär, så att vi hade väl ingen jätteförhoppning, men vi stred ju för det såklart. Mm. Men det är klart, när Dalkurd från Superettan kliver in med stora plånboken, då det är bara att lägga sig platt. Så att, det var ett ganska väntat tapp så. Sen Jocke, en kulturbärare, jobbar, två barn, så det är klart att det visste vi om på förhand att det skulle vara svårt. Och det är en sån här kille som är svår att ersätta, just för att det är en lokal spelare med stort hjärta som alltid ger allt. Så att, det är tråkigt, men också väntat, kan jag tycka. Axel börjar plugga i Umeå, och det har ju naturliga orsaker. Bernardo Morgado var ju redan på väg under uppehållet. Vi hade en klubb som var intresserad av att köpa lösan, men de backade, drog sig ur innan vi hann förhandla. Mm. Så att han visste väl också hade intressenter efter sig. Så. Nu Trollhättan spelar Rättan eller Superrättan? Ja, de är topplag i Söderrättan. Men de är väl tippade och kanske tar steget i år. Mm. Har varit toppen ganska länge. Så att det är klart att de har en annan budget, andra förutsättningar. Mm. Cash is king. Även i ettan. Så att det är väl de tappen. Sen tappar vi ju, när vi kommer med här, men vi tappar även Modo Mbaye i mittfälten här i 10-12. Rätt sent till Sylvia. Det var väl ingen vi hade räknat med så, vi var ganska överens. Han var här uppe och tränade. Ja, precis. Han var uppe och körde, och vi var överens, hade fixat jobb och allt. Men vi lär oss om branschen, och det gäller att inte vara naiv. Utan det ska vara bläck på papper. Handskakningar och ord där det funkar inte i fotbollsbranschen. Nej. Så är det, men det är tappen. Enberg. Precis, Fred Enberg var med i målvaktsbesättningen i fjol och kommer vara målvaktstränare i infjärden. Jocke Hermansson var utlånad till SAIK i fjol. Kommer spela med Storfors i tvåan. Jättebra steg för Jocke i hans utveckling. Då ska vi gå vidare och se på nyförvärv. Precis, det är roligt att prata om nyförvärv. Det är det. Där tycker jag vi har jobbat bra. Dels att vi har fått behålla så pass många. Vi pratar om kontinuitet. Men just om vi har fått in... när Bernardo drog så vill vi ha in en vänsterfotad mittback. Det har vi sökt egentligen ganska länge. Just för att ha lite mer variation i våra uppspel. Man spelar med treback, så att du har... En höger mittback med höger fot och en vänster mittback med vänster fot för att få fler alternativ i uppspelen. Det är väl någonting vi har sett under fjolåret, att i en perfekt värld så har vi det. Mm. Och det lyckas få in i Bram van Dongen från Åtvidaberg. Så att det tror jag är en jättefin värvning. Både fotbollsmässigt och karaktärsmässigt. Sen har vi ju fortsatt med våran... lokala norrbottniska prägel. Sebastian Wigerbäck från Sandviken är en lurig kille. Central mittfältare, jättefin vänsterfot. Norrbottens Pauls goals. Säger jag här, får vi se om det blir så. Men stenhård spelare, bra karaktär. Och kommer bidra jättemycket på ett central mittfält.
Se, nu får hjälpa mig. Jag har varit hos många. Så jag... Ja, P19 eller Kalebo. Ja, just det. Precis. Kalebo har vi plockat upp från P19 och det är ju en jättespännande spelare. Mm. Han är snabbare med bollen utan. Otroligt irrationell och har en jättefin potential. Mm. Så att det är född 03. Så det ska bli spännande att se vad han kan åstadkomma med lite med bra träning och en bra miljö. Mm. Gustav Nord är också tillbaka. Ja, nej, men det var en jättefin värvning. Vi håller alltid kontakt med våra Piteå-spelare som är ute i land. Och han var ju då i Varberg i Allsvenskan utlån till Gävle. Så att vi började väl inleda en dialog när vi fick indikationer på att han kanske skulle eller fundera på att bryta med Varberg. Så att, och det gick relativt snabbt. Han var väldigt sugen på att ta på sig Piffstassen igen. Och det är ju en otroligt fin värvning. Mm. Både med våra måttmätt men även ettan måttmätt. Det är en spelare som vi fortfarande tror kan ta sig väldigt, väldigt långt. Så att får se om man mellanlandar här för att dra vidare. Men jättehög spetskompetens. Så att det var ju... Ja, men det var en fin värvning. Mm. Säger jag till mig själv. Ja, jag håller med. Bra. Lånet är lite intressant att höra. William Widehult. Widehult, precis. Västerås. Ja, men vi har ju sett några matcher med otaliga spelare och försökt scouta på bästa sätt. Så bra det går från Norrbotten och Piteå. Mm. Vi är lite i periferi här i fotbollssverige. Mm. Men fick upp ögonen för en spelare som hade kontrakt med Västerås. Det var väl inte klart att han ville eller skulle på lån, men vi kontaktade Västerås och sa att vi var väldigt sugna. Drog ut på tiden och då var det ganska många andra klubbar som också var intresserade av honom. Mm. Har ändå gjort ett litet avtryck i Superettan, men man väntar väl lite grann på att han ska ta det sista steget mot elitfotbollen. Men efter många moment så framförallt för att han själv ville. Mm. Så gjorde vi klart med Västerås och med William. Och det är ju en stark, mobil forward. Bra vänsterfot. Ganska direkt. Jobbig att möta. Mm. Och jag tänker bara om man säger William Widehult och Macke. Där fram i någon kombination. Det är inte jätteroligt att möta. Mm. Jag hade nog bytt ut mig själv ganska snabbt. Så att men det känns som där får vi en jättefin spets. Mm. Jag tänker många undrar just nu när Pashang försvinner. Precis. Är det Macke, kan han ta steget eller William tillsammans Fredrik Johansson som... Ja, men absolut. Och det är ju så vi alltid, det är samma sak när vi gick upp. Vi värvade inte ihjäl oss när vi då vann tvåan, gick upp i ettan, utan vi litar på att de vi har i truppen ska ta nästa steg. Mm. Både lita på dem men även ger utrymme till det. Vi vill som inte stänga dörren för att våra egna ska utvecklas och ta nästa kliv. Macke är ju en. Han har ju enorm potential. Stor, stark. Extremt duktig box. Men det gäller att få kontinuitet på nivån och lite självförtroende. Få trycka in några bollar. Så att han har ju jättepotential. Fredde vet vi är en fantastisk spelare. Mm. Vinner assistligan i ett av norra ett lag som kanske har minst boll statistiskt sett, så det är ju en bragd i sig. Men sen tror jag också det är viktigt att sprida ut bara chans 20 mål, att vi sprider ut dem, för att hade vi tur att vi hade så många som spelade så många matcher. Mm. Tror vi har, ja, vi hade 7 eller 8 som spelade 25 plus matcher. Och det är ganska ovanligt på den här nivån. Mm. Så jag säger gärna att Göran Nord gör en 7-8, att Fredde gör en 7-8, Macke William gör en 7-8. Då har vi tagit ikapp de där 20 med råge. Mm. Nu har jag inte träffat Widehult här, men han verkar ju väldigt omtyckt i Västeråskretsen när man sett på sociala medier. Absolut, en superkille. Jättesocial och framåt och lätt att ha att göra med. Så att, och det är också ett steg i liksom vår värvningsstrategi, att vi... Absolut bra fotbollsspelare, men det finns en ganska gott om. Mm. Det gör det, men bra karaktärer, bra personer som lyfter oss som lag. Så att det tycker jag gäller alla vi har fått in. Det är bra personer som passar in i våran familjära miljö.
Det var väl en ny förvärv. Vi tänkte, ska vi kika lite på från försäsongen? Kan köra igång det klippet där, ja. Och här är det Bergnäset som... Jajamän, där är yes. Bergnäset. James gör alltid mål med höger foten. Och där har vi Macke just i boxen, hur pass stark han är. Får den tiden, så då sitter de. Och det här är ett otroligt fint spelmål. Där vill vi se mer av. Milbert som... Det blir trial-mål, men vi har ju tre stycken i box. Spelar ju i forna randigt här på försäsongen. Ja, men precis. Ja, men det är... Ska vi se det här. Ah, Mack igen! Och vilket inspel av Henke. Kan han jobba med den höger foten mot Mackes pannan då? Viktigt att få bra start, speciellt tänker jag för anfallare och få... Ja, absolut. Känna på. Jag tänker för samtliga få liksom bra kvitton så. Jag har haft lite spelare från P19 upp i träningsmatcherna. Ja, men... Jag såg Daniel, om det var Daniel John mot. Absolut. Ja, men vi har ju spelare underifrån både från P19 och P17 som vi tror jättemycket på, så att de ska vi låta växa in i våra miljö och få testa på. Här har vi precision från Fredde. Det är Ume. Precis. Ume-matchen. Så. Precis. Men säg någon tröjorna. Du gillar ju tröjor. Jag älskar randigt. Det kan jag säga. Och jag vet att du älskar fotbollslag som har liknande. Ja, jag har en fabläs för rödvitrandiga fotbollslag i England. Ja. Nej, men det där, vi har bytt märke och leverantör till i år, så vi kommer ha Kraft och ungdomslagen kommer ha de där tröjorna, rödvitrandiga. Tyvärr så är det min personliga åsikt, men jag skulle gärna ha det i seniorlaget också, men det är svårt med tryck och sponsorer och så vidare, så att vi får nog backa där tills den dagen vi har, som i Premier League, en sponsor som täcker alla kostnader. Precis. Så att, ja, men de är fina. Mycket fina. Då ska vi se vart. Då har vi fått lite frågor här. Och då första frågan. Är truppen stängd eller kommer det göras ytterligare värvningar? Den är inte stängd. Vi ska in med en spelare till. Vi ska vara 20 plus 2, alltså 20 utespelare. Vi är 19 i dagsläget, så att vi ska ha in en spelare till. Jag ser gärna att vi har en central spelare, mittfältare. Samtidigt så drömmen är ju en Magnus Erlingmark för de som kan de referenserna. Alltså en flexibel spelare som kan behärska fler positioner, men utgångsposition är väl en central fältare. Så att det ska vi lösa här innan seriepremiär i tanken. Ska vi se nästa fråga. Vilken spelare från ett annat ettanlag skulle du helst vilja värva till PIF? Oj, det är nu man säger att jag vill ju bara ha spelaren som är i våran trupp. Men det är klart, det finns ju jättespännande spelare i ettan. Det ser man att det är ett 20 till och med 30-tal som har gått till en högre serie under uppehållet. Men jag har ju liten förkärlek till Sandvikens truppbygge. Jag gillar ju Håkansson, mittback från Övik. Klassiskt stark, trygg mittback med ledaregenskaper. Sen har de en ytter som heter Springfält som är också rejält. En Claes Ingesson som tar sig fram ganska direkt. De får passa sig i Sandviken och skriva långa kontrakt. Ja, den dagen vi får pengar då plockar de. Nej, men sen tycker jag att Gävle gör en spännande värvning i Ranero, en mittfältare som är ganska rationell och kreativ, bolltrygg, så att det är väl sånt man gärna har i sitt lag också. Så att, ja, men det finns många. Och då går vi på sista frågan här. Vad är framgångsfaktorn till att PIF slutade på en åttonde plats i fjol? Och för att ta nästa steg i tabellen? Oj. Ja, men om vi börjar med
framgångsfaktorn att det gick så bra, för då får jag säga, vi är ju brutalt nedlagstripptippade. Alltså vi nykomlare från tvåan, vi har klart lägst budget. Vi är ju tippade sist i Hudiksvall som är det. Vi kommer på en åttonde plats och växer väl in i det försäsongen, eller första delen av säsongen är väl lite upp och ner. Vi känner att vi växer in i det. Tar väl kanske då någon poäng fler än vad vi borde. Medan på hösten tycker jag tvärtom. Då tycker jag att vi börjar ta fler poäng utifrån prestationerna. Mm. Och vad är det som gör det? Ja, men det är ju, jag tycker det är kollektivet. Vi är ett av de starkaste lagen kollektivt. Alltså vi faller aldrig ur ramen. Vi har ingen match där vi liksom faller helt ur. Vi förlorar mot Umeå med 4-0 eller 4-1. Men det är ingen dålig match, utan det rinner iväg lite grann. Annars är vi med i alla matcher. Mm. Premiären säger ju sitt, vi ligger under borta mot Dalkurd. Och ska vi prata budget, så är det, det går inte ens att jämföra. Mm. Alltså det är ju korvören mot något annat. Så att det, där vänder vi då 3-3 i vår första etta match på flera år. Sen har vi Sandviken, vi har Umeå, vi har Gävle hemma där vi gör fantastiska prestationer mot lag som har superettan ambitioner. Så att vi slutar åtta, placering, ja, jag värderar inte så mycket placering, men jag tycker att prestationen är jättebra. Inte enligt mig då, över förväntan, men det är den förväntan, den tron jag hade på laget. Mm. Och det är just att vi har byggt från grunden långsiktigt. Vi hade med ganska många från åren i tvåan. Lokal prägel, det spelar med hjärta som vill bidra och bryr sig om föreningen. Mm. Så att det är väl det, och sen att vi gör, jag höll på att säga, 70% om åren sista 15-20 minuterna. Mm. Det kan man säga som något negativt, att varför ska ni ligga under och öka på slut, men samtidigt är det en jäkla karaktär. Exakt. Och liksom alltid känna att man är med i matcherna och får ett läge, då tar vi det. Mm. Det är aldrig kört. Så att det är väl styrkan. Bra personer på rätt plats och sen en jäkla stark tro på det man gör. Det var det enkla svaret. Ja. Men för att ta nästa steg. Ja, men nu glider vi in i år två. Alla säger det svåraste året. Och det var ju 2016. Åkte vi ur ettan år två. Men jag har ingen liksom sån klump i magen nu. Då hade vi en otroligt bra trupp. Men vi hade få Peter-spel. Vi tappade ganska många lokala mellan säsongerna 15-16. Nu har vi fått behålla ganska många, eller ja, i princip alla utom Jocke och Axel. Mm. Så att vi har ju ett bra liksom fundament att bygga vidare på. Och det är klart att börjar man tumma på arbetsinsats, börjar man tumma på liksom drivet, då står vi oss ganska slätt gentemot de större klubbarna. Samtidigt så tror jag att det kommer hända, utan vi är nog ganska sugna att se vad vi kan kräma ut av varandra. Det är nog det som är liksom drivet för oss. Mm. Vi har förutsättningar, vi har ju bra träningsmöjligheter och vi har liksom en bra trupp och bra organisation. Men ska man jämföra, det är tråkigt att prata pengar, men ska man jämföra ekonomi så har vi ju lägst spelarbudget. Mm. Och det kan ju vara nedslående så, men samtidigt så är det ju när man möter lag som har trippla, kanske kvadrupla budgetar och ändå vara med och försöka vinna mot dem, det är, ja, man växer och sånt. Sen gör det väl inte bättre av att Luleå åkte ur, just tappa den. Nej, precis. Nej, för oss är det ju katastrof att Luleå i tvåan. Det är ekonomiskt just ur resor. Nu har vi Motala istället för Luleå. Ta liksom bussen till Luleå kontra bussflyg. Typ båt genom Göta kanal. Alltså det är ju längst bort i världen. Ja. Så att det är ju kostsamt på det sättet. Sen är det ju, ja, men intresse som du var inne på. Mm. Där har vi ett derby. Det är bara 4 mil. Mm. Så att derbyna mot Luleå är ju, det väcker ju och skapar intresse. Absolut. Så att de får gärna ta sig upp fortast möjligt. Tycker jag. Yes. Men... ja, nästa steg. Det är bara kriga på. Intressant. Så är det. Vi har även ett mål vi ska se på från, är det pojkar 17?
Ja, men exakt. Det var en riktig delikatess. För vi har ju då satsat rätt bra på det P16, P17, P19. Så att vi har jobbat ganska brett organisatoriskt. I och med att vi har en målsättning med 75% lokala spelare. Det är nog få i Sverige som har. Då slår vi BP och Malmö på fingrarna. Så att det gäller att ha liksom en bred palett där och driva på och stötta även ungdomslagen. Så vi hade ju där P17, Albin Holm har en kasse där mot Lira. Här kommer det. Som... Riktigt bra. Och fin kameravinkel. Påminner lite om... Hade inte Pashang ett sånt liknande mål där han bara vinklar? Ja, men han har ju 4-4 mot Umeå, ja. Precis, fast med vänsterfoten från högläge. Absolut, så... Han kanske var på den matchen. Han kanske såg den, ja exakt. Yes. Ska vi också nämna att vi kommer sända fler avsnitt här under året. Och har ni några frågor eller har ni några idéer vad vi ska prata om? Vad som helst, skriv på sociala medier, kommentera, så ska vi ta oss till det och se vad vi kan göra åt det. Så vi avrundar väl där och får vi se vem som kommer till studion nästa gång. Ja, spännande. Yes. Tack ska ni ha. Tack.